dra lite så det spänner lite, så man kan läsa det. Åh, ditt håll. Ja. Politiker verkställer dödslägren, avskedade. Leif, den första surfolksregering, ger exit och räddar alla. Sigillet och mss.lega.net, loveorder.info. Och det visar sig att det här är Philips huset, sa du. Så det är Philips som hade det här kontoret i länge, eller? Ja, många år. Nu ska vi rulla ihop det. Så vi måste gå igenom kontrollen. Ja, det är trevligt. Var inte så hård. Den ska inte skrynklas. Du behöver inte vara hård skrynklig. Jag fick ingen bild med dig, men det gör inget. Ja, så är det. Ha in dig i den där plastpåsen. Jag tar den och du tar den. Plastpåsen har jag där. Äntligen en bra förslag. Jag har aldrig hört det förut. Alla tårar som låter inte dricka av det. Och det var fantastiskt verkligen. Bra, tack. Ja, det brukar vara nytt också. Så, då kan du prova att gå igenom då. Jag har sagt så har många. Har man provat inte igen och jag har sagt så många gånger kan jag inte dricka av det lite som ni ser att det är ingen sprängmedel i det. Det kan vara så här, det kan vara bensin, syra och sånt där man slänger på någon. Precis. Så där, de där tar vi då och ställer här. Det här är bara ved. Ved och tyg. Får ni hämta ut dem sen? Det är lite taget, ja. Ja, det är min väska, det är därför. Ställer ni här. Jag måste fälla den så att man kan... Åh, vänta, jag ska stänga den i så fall. Ja. Har du apparatet under, alltså? Elektrosmogsmedel. Ja, sen finns det någon flaska här. Jajamän. Så ska jag dricka ut den. Ja, precis. Bra. Lägg den här. Ja. Påse. Ja. Det är min mössa. Så det är min krona. Ja, det blir alldeles utmärkt. De måste ha på mig, jag är en urfolkets drottning. Ja, det är bra. Nice. Jajamän. Ja. Viking domsrätt ska vi ha idag. Ja, det är bra. Vi ska få ordning på de här domarna här.
ungefär så. De blir kalas det där. Ja. Ja. Så här är ju bara två mobiler och dokument och papper. Och här är två böcker som vi har skrivit. Okej, okay, jag vet inte. Och här är ett dokument. Oj, oh, det är så nu, jag tror det är så här. Det här får min kollega titta in. Det har varit så mycket. Ja, precis. Har det varit mycket där? Ja. Lägg den här tillbaka, de här. Det här får vi tillbaka. Så kör vi bara en gång till. För de här täckte för mycket. Han vet ju inte det, han vill se allting. Inte bara ute, här i Tingen också. Väldigt hårt klimat råder det. Kan vi prova då? Gå då. Du får komma, har du lust att köra en platta på honom? Nej, men du har ju dina metallgrejer. Kolla på de här. Kolla om den där då. Padden. Ja. Du får gå igenom den. Då har ju den här. Det är så mycket. Ja, du har jättemycket där. Du har hörselapparaten. Så du har de här. Lägg allting i lådan. Jag tar bort hängslen då. Ja, lägg det där först i den. Och så har du någonting här. Jag ser att du har någonting i fickorna också. Lägg allt det här. Och den där, det där plakatet som jag hade, fick hon den eller? Nej, det står här. Det finns ju. Men kan vi inte ha den? Kan vi inte ha den vid rummet? Nej, vi får ta in pinnar och sånt här. Vi kan inte ha den vid rummet. Nej, tyvärr. För vi har ju haft den vid kommunfullmäktige möten. Ja. De. Det är lite skillnad. Nej, eftersom jag sitter på pinnar och sånt där så kommer jag att ha den. Får du gå igenom? Du är klar nu. Här är dina grejer. Tackar, tackar. Välkomna. Ja, tack. Bara vi inte glömmer nu våran plakat. Ställer du ner dem där så är det lättare att komma ihåg. Automatiserad dödsläger heter det. Och det här är faktiskt dödslägertinget. Det rullar på väldigt fint där, ja. Och så du sköter själv allting.
Det går inte så fantastiskt. Det funkar inte. Det funkar inte. Nej, det gör det inte alls. Det går att släppa. Man måste vika tyget dubbelt. Annars kommer det släppa. Det här är inte bra. Att landet får tillåtas att bli så. Du låda där och lägger dina grejer i. Allting. Vänta, jag gör en till låda. Inte tillåtas att bli utan tillåtas att några gör det så. Så det är redan 10 i alltså. Har du allt här nu? Plocka gärna här, ja. Lägg. Jag vet inte vad du vill ha. Du står på flygplatsen ungefär. Man går in och ja, kommer en pipa. Vi broar, så ser vi. Det är ingen fara. Det gick jättebra, tackar. Sådär, tackar. Men det där med att du har den där, det ser inte bra ut. Kan vi ha den i min väska så länge rättegång pågår? Det ser väldigt konstigt ut. Det ser lite läskigt ut. Kan du inte lägga in den här? Kan du lägga in den där? Kanske syns det inte så mycket. Men det ser helt förskräckligt ut. Du ser faktiskt inte klok ut. Titta nu. Vi ska gå in till rätten. Det ser som att du ska ha förberett en bomb eller någonting. God dag, god dag, Dona. Kram till dig. God dag. Hej. Hej. Det ska jag leta upp. Det är bara 10 minuter kvar. Upp tack så jättemycket. Ja, så här är det. Det står ju här tydligt. Det är fråga om vårdens upphörande. Så är det. Så vi är precis på rätt plats. Eller hur? Här är det sekretess för IRA då i förvaltningsprocessen heter Migrationsverket. Inte det där och något där. Jo, det är det, men det är intressant. Det är förvar, uppehållstillstånd, utvisning på grund av brott. För det är också en migrationsenhet här. Ja, jag såg det. Migrationsdomstol det här är också. Då är det. Ja. Ifall de frågar efter lägg så visar du den. Mm. Så vi ska ju legitimera oss. Mm. Så jag ska gå och legitimera mig. Mm. Det är inte så bråttom, Agnes. Vad sa du? Rent teoretiskt, jag tror att jag får räkna med att jag går hem här. Det här kommer inte. Det här kommer pågå förmodligen bara en kvart. Ja. En kvart, mindre så du behöver inte springa iväg. Vi kan ha trevligt sen. Jag tror. Du kommer att förstå efter att du upplevt det. Jo, men jag vill också ha flömmen som du har fått bra nog. Jag är inte arg, men jag behöver fokusera på saken nu. Och jag, det beror inte att jag får vara fri. Goddag, goddag.
Vilken härlig tillställning. Victor Reto. André. André från? Socialnämnden. Victor. Hej. Carina. Carina, jag heter Sett. Hej. Hilna. Hej, jag har sett tidigare. Hej. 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 Jessica. Jennifer. Jennifer, just det. Och du är? Talks. Talks, ja, jag vet vad jag. Hej. Ska du också vara med? Ja, ställ för tät och barnet. Ja, det är jag med också. Hej. Hej, Fällek. Fällek. Och vilket namn? Kartal. Från vilket bolag? Krimadvokater. Tackar. Hej, Sandra Venomsky-Prytt heter jag. Det är jag som är offentligt biträde för pappan. Vad trevligt. Bitter heter man. Ciao, Richard. Ruta är inte här. Jag ställföreträder henne. Ah, okay. Jag har fullmakt och beslut om utfolkningen. Så är det. Ja, det har jag. Jag är Antons gudmor. Agnes. Agnes och Ruts syster. Hej. Hej. Och det här är Ulf Hjort. Hej. Från U-barnavårdsnämnden. Hej. Jag är familjevän. Ja. Men de har fått i morse fullmakten också. Ja. Så det kan hända att det blir ändå en förhandling. Du är inte part, som jag har förstått det. Så jag tror att Richard och jag sätter oss här. Jag är inte mycket part. Ja, oh, ja, okej. Vad är det för ja, här. Ja, just det. Då är det. You're here, and then we'll put an extra chair for the translator. Jag sitter här.
Och du har inte visat stadgan för domstolsverket. Sveriges domstolar. Jag vill se stadgan för det. Jag vill se vem som har signerat det. Jag har rätt att få det. Enligt svensk lag. Ni måste bevisa att ni är domstol. Det är du stör förhandlingen nu. Du tänker inte visa att du är domare här. Du stör förhandlingen nu. Så du ska inte därför avvisa det här. Och då gör vi så att vi tar en kort paus. Alla går ut härifrån. Ursäkta mig, men... Och sen när förhandlingen... Men det är faktiskt... Då förutsätter jag att vi kommer in här. Men det är mot svensk lag. Jag är Antons mormor. Och det här... Och den här mannen... är urvalsnämndens ämbete. Och han kommer leverera till dig nu. Ett beslut från urbanavårdsnämnden som vi anser att ni måste verkställa. För ni föreställer, det är uppenbart att ni är ockupationsadministration. Det är helt uppenbart för du vägrade att legitimera dig. Och du vägrade att legitimera det här företaget. Jag har berättat att det är... Och domstol. Du har inte påvisat mig några handlingar med era avtal med Sveriges stat. Men får be dig... Har ni några avtal med Sveriges stat? Lämna du måste svara till mig. Det här är mitt barnbarn, mitt enda arvinge. Och du ska svara till mig. Har du avtal med Sveriges stat? Nej, det har du inte. Du driver dödsläger här. Och du hjälper dem här att stjäla och kidnappa medborgarnas barn och sterilisera dem med fingergavvapen. Sterilisera dem med vacciner som de tvingar honom att ta. Det är du jävig i. Det har du fått veta nu. Och vi vill bli bedömda enligt Genèvekonventionen som era... Vi är fångar i er dödsläger som ni dömer över. Ni skär våra arvingar. Och ni kommer dömas av själva artificiell intelligens. Som kommer att avskaffa hela juristkåren snart. För ni, vi kommer ha appar istället för domstolar. Snälla. Men jag är inte klar. Det spelar ingen roll. Det är jag som är domaren, han. Han är bara bedriver business här. Jag är en svensk domare. Då följer jag med. Vänta. Så. Jag behöver min väska. Ja, vi kommer. Och mina handlingar. Vi kommer komma med dem. Jag kommer inte springa in. Du behöver inte vara orolig. Jag vill bara se ett samtal. Och flaskan, tack. Och mina briller och min penna också. Så att alla de här människohandlare kan få mitt barnbarn, eller hur? Så att de kan pedofilt behandla mitt barnbarn. I ett pedofilnätverk. Så du får gå ut. Och kan inte hålla på så här nu. Ni är vapeniserade administration, dödsläger administration som gör business på mitt barnbarn. Får följa med här. Jag går nu. Jag är klar med det. Du är klar. Okej. Okay. Ja, just det. Mm. Vi går nu. Ja, men det är bara ja, min jacka knacka också. På och hämta dem. Du behöver, jag kommer inte ställa till mer. Nej. Jag har gjort min. Okej, vänner, lyssna. Men jag behöver bara min jacka. Ja, det kommer. Vi får gå snälla mot utgången där. Så. Kan ni ta vår jacka ut? Ja, vi fixar. Vad heter du då? Alex heter jag. Alex, yes. Vad är efternamn? Du får ringa till domstolen om du har någonting med, du vill klaga på mig, så du får gärna göra det. Jag vill bara veta vem som tar på mig. Okej, ja. Vad heter du i efternamn? Ja, du får ringa till domstolen. Stämmer. Och vilket land kommer du ifrån? Är det irrelevant i det här sammanhanget? Jo, det är mycket relevant hur ni har ockuperat oss och tar våra barn. Jag är svensk medborgare. Det är jag har bott i Sverige hela mitt liv, så att jag är svensk. Migrationsverket är ett businessbolag som har ingenting vi gör så här, att du tar dina grejer här och sen får vi gå. För det här är relevant om du går in på mina privata lägenheter. Men det här är väldigt relevant. Nej, men var jag kommer ifrån... En jacka från en viking, ja. Nu går vi då, kom. Du är ordningsstörning, du avvisar därifrån april 13. Varsågod. Tack så jättemycket för idag. Varsågod.
vi går nu. Och ni kommer få dömar för era brott. Yes, varsågod. Tack så mycket. Du har någonting mer nu då? Du har fått allt. Nej, jag har inte lämnat in det där papperet. Vi kan lägga det i receptionen så kommer vi fixa det in det. Och då kan du ju stämpla den också. Ja, vi stämplar den. Ja. Du kan lämna här, eller? Ja, precis. Tack för det. Ta fram pappret så stämplar vi det. Vad heter du då? Johan. Johan. Har du ett namn? Berg. Berg, vad fint, ja. Det var ju trevligt att du var här. De här papperna. Ja, ja, visst. Lämnar du in dem så får du en stämpel här så stämplar vi dem. Ja. Gör så här då. Johan, kan inte du stämpla dem? Jag kan stämpla dem. Får jag stämpla alla? Varje ja, sida ja, eller? Ja, varje sida var det snällt av mig. Okej. Och vet du vad? Jag fick inte tillbaka min original från Skatteverket. Det måste vi gå och hämta. Staffe, springer du upp och hämtar hennes original från Skatteverket? De får kopiera det. De får kopiera, hon vill ha tillbaka. Men det är rätt många sidor, det är 15 sidor. Ja, handlingarna där. Hon vill ha dem. Det är 17 sidor någonting. Jag har domaren 17-sidig dokument från... stämplad av Skatteverket. Jag vill att de kopierar det och lämnar originalet till mig. Så, lämnar du in då? Fantastiskt. Du bara skriver in. Och så ska du kopiera det här alltid? Ja, vi kopierar. Du kan skriva in vad du ville och sen kopiera. Alex, har du lust att kopiera? Och signa då? Ja, kopiera alla. Ja. Ja, ni får inte glömma ert plakat också. Men han fick ju jättebra det här. Ja, det var så trevligt att du var där. Jag, ibland har jag såna där, du vet, araber bara. Så. Det är jobbigt. Det är bättre med svenska slavar. Vi alla trälar under systemet. Inte jag. Nej, du kanske ja. Inte. Nej, ja, ja, vi har, vi andra. vi har återinfört vikingatingen. Ja. Så vi lämnar in med beslutet. Bra, ja. Och han vägrade ju legitimera sig, den där domaren som han säger. Och han vägrade påvisa vad det här, att domstolen har avtal med staten. De har inga avtal. Det här är ett businessbolag. De förstör vår stat. De skäl allting alltså. Så. Det här är kopiorna. Ja, vad fint. Det här är original. Och de är varma som pannkakor. Ja. Vad heter du då? Alexander. Alexander, vad trevligt. Det här ska lämnas... Oj gud, jag skrev inte upp. Vad heter han nu, domaren? Kan du se vilken domare vi hade? Kolla, den här... Vars är Erik? Vet du, de ska ha kopier. Han måste ha kopier som domare. Så de har inte kopierat den? Nej, de har ingen kopiator. Kan du fixa det? Så jag fixar det här. Du kan öppna det gör det. Ja, så jag öppnar det här. Ja. Ja. Okej, finns det där? Det här står inte heller. Vad sa du, Lars-Erik eller? Ja, det står utanför salen. Men jag har ju skrivit här. Lars-Åke Johansson, va? Lars-Åke Johansson, så är det. Så är det. Så de här är kalla, de här är varma. Vilken var original nu idag? Det här är kopior. Det här är original. Lars-Åke Johansson är undertecknad då. Det är till honom. Så han var där. Och nu ska jag bara ta en kort på det. Att jag undertecknade. Så, nu
Oh, men jag måste ju underteckna här också. Som det blir en farsåk. Ja, okej. Okay, ja. Du får skriva inkomstdatum eller inkomsttid också. Inkomsttid. Just det, precis. Kan du göra det? Vad är klockan då? Vad är klockan nu då? Hon är 9.39. Precis. 9.39. Så då? Bara på en eller? Ja, genom att vi ger allt det här. Kan du sätta din kråka då? Ja, det är där. Det är den. Och vad var det du hette sa du? Alexander. Alexander och efternamn? Du får bara första bokstaven. R. R. Alexander R. Ja. Alex. Alex the Great. Ska du ha respekt för, annars blir det inte så, ja, bra, visst. Eller hur? Absolut. Allt ska vara värdigt och kärleksfullt. Ja. Och jag tyckte... Ska jag ta den här nu? Nej, den här ska jag få, va? Nej. Ah, nej, de här är kopiorna. Det är kopior. Men jag, det är ju jag som behöver kråka och tid. Ska vi skriva det på dina också? Ja, det är klart. Annars är ju den där dokumentet inte så... Mm. Vad är du har på huvudet då? Krona, jag är urfolksdrottning. Jaha, sen när då? Sen... vad heter den? Blotet 7 februari 2017. Jaha. När vi höll blod och då proklamerade jag gudalandet. Okej. Okay. Här står det, ser du? Ditta av gudalandet. Vem är Ditta? Det är jag. Är det du? Ja. Men vem är Ruta då? Det är min dotter som aha, de har okay. stulit barnet från. Och det är en hel maffia efter henne. De plågar henne med röster. Det är teknik de har. Men varsågod. Men ska jag häfta ihop de här också, eller? Vill jag bara de här som jag häftar? Det här är ju då originalet. Ja, precis. Det. Och du har... Det är så här. Originalet här också. Mm. Vill du att du ska häfta ihop de här, eller? Ja, det kanske du kan göra. Ja. Precis. Och sen, det här är originalet, ja. Ja. Det är det här jag men vet du vad? Det är så här jobbigt att jag behöver också att du ska kopiera kopiorna stämplade med er stämpel. De här kopiorna. Ja, okej, okay, ja visst. Inga om problem. Du stämplar dem allihopa. Mm. Alla de här eller? Alla de som du kopierade. Mm. För att jag ska få en kopia av den kopian som bevisar att ni har fått det. Ja, vi brukar bara stämpla första sidan så att det brukar vi göra. Men det här kommer att ge dig jättebra villkor för livet. Ifall, ser du, till och med Skatteverket fixade allihopa. Mm. Det är okay. jätteviktigt. Okay. Det, för varje sida står det för ett businessbolag som låtsas att vara vår myndighet. Nu visade det sig att jag tog en kopia på den här. Det blev lite fel här. Okej, okay. Vi gör det tills det blir riktigt bra. Ja, du kommer få se. Vi kommer få riktigt bra start efteråt. När det här har gått igenom. Nej. Bara den här. Bara den här. Bara uppersta? Ja, nej. Jag har okej. Okay. Det är hela den här. Ja, det är hela. Jag öppnar. Jag har den alla. Mm. Hoppsa. Ja. Så vilken saknar du här? Ja, jag saknar en hel del här. Det blev ja, lite... men då kopierar alltihop, ja. Annars blir det jobbigt. Jag ska slänga det här. Ja, visst. Precis. Ö,
Vet du vad, släng inte dem. För det kan hända att du blandade ihop dem, originalen med kopiorna. Kan du ge dem? Jag ska kolla dem. För att det är två olika lager. De som vi kopierade, de blev undersökt. Men du kan ge mig, det är ändå mina papper. Du kan ge dig de kopiorna som du ville slänga. Ge mig dem. De ligger i sekretesslådan. Men jag kan ha dem. Det är ju mina papper. Det är låst. Det är sekretess. Ja, det är för sent. Okej. Okay. Ja, det är inte säkert att du klarar av att hantera papper, verkar som. Vad är ditt för namn då? Det är egentligen ett danskt namn. Jaha, är du dansk? Nej, jag är inte dansk. Jaha. Du vet, de hade... Martin Andersen Nexe, han skrev en bok, Ditte människobarn, okay, på 60-talet. Och den blev jättepoppis i Europa, mm-hmm, till och med hela världen. Och då tyckte min pappa att det är ett bra namn. Men jag kommer från Lettland, jag födde Lettland, rättare sagt. Okay. Men Lettland var ju en gång i tiden svenskt. Och det är svenskt nu igen. För svenska banker har ockuperat det. När kom du till Sverige? 1990. Okej. Okay. Mm. Ja, men då har du varit här länge. Jajamän. Jag har ju magisterexamen i ekonomi. Mm. Det är därför jag vet att det är fuskpengar de har tvingat oss att använda. Det är inga pengar, vi har Mastercard. Det är ett kinesiskt chip. Så de kontrollerar oss nu. Ja. Så du tror att du jobbar i svensk domstol, men det gör det inte alls. Det är bedrägeri allihopa. Allting går att kontrollera idag. Genom en kvantumdator. Tänk dig. Det här är den originalen. Så du är klara med den här i alla fall. Ja. Sådär ja. Det här är den här kopian som domarna ska ha, eller domaren. Okej, okay. Och då ska vi stämpla den med ankomststämpel, ja. Ja. Och sen ska vi ta kopia för mig, så blir det riktigt bra. Det är bra ifall du försöker pricka in den här, ja. Ja, det spelar ingen roll, för de vet att... Bara som de kan läsa. Ja, de läser det här. Ska det här lämnas in också? Ja. Ja, det ska lämnas in. Ja. Och det behöver stämplas. Ja, vi ska stämpla den alldeles strax. Mål 946. Så. Och vilket... vilket... Vi återkommer. Vad var det du hette? Raka. Nej, men vänta, jag behöver den på varje sida som sagt. Jo, absolut, stämpel. Absolut. Ja. Vi ska fixa det där. Mm. Hej då, Jennifer. Ja, hej då. 0947. Du vill ha på originalet, eller? Nej, på kopian. Du ska ha en kopia på kopia. Det här har jag fått. Ja. Jag har i varje fall fått den här stämplad. Ja, precis. Så jag har den. Du har den. Men jag vill ha den. Här är på originalet. Nej, på kopian ska du stämpla att du har tagit emot det. Okej. Okay. Och sen ska jag ha kopia av det. Så det kommer finnas två stämplar på varje sida då. För ja, det här har ju Skatteverket stämplat att de har tagit emot det, ja, och jag har fått kopia. Ja, oh. Och du ska ju stämpla nu på varje sida. På varje sida. Och sen kopiera allting för mig. Oh. Då blir jag nöjd. För det här är ju samma ju handling. Så finns det ju det här. Men det finns inga bevis att de har fått den här sidan. Och så du stämplar här. Okej. Okay. Så blir det fint då. Det vill jag så. Mm, så de kan läsa allting. Så. Så, okej. Okay. På eller så, hur känns det? Det spelar ingen roll, ja. Bara det känns bra för dig. Det känns jättebra. Så känns det bra för mig. Ja. Det här är skittrevligt ju.
Så vi befriar världen tillsammans. På ett lagligt sätt. Ja, så. Ja, precis så, ja. Mm. Så. Där, precis. Pukan där. Om du bläddar lite. Ja. Ja. Det är bra. Här, ja. Och där. Fantastiskt. Du ska få kopia på det här nu. Tack snälla, snälla. Du vet de här knapparna. Går det inte att fixa? Du vet att de visar ju av dem. Har du där, ja. Statens konstråd, nu ljuger de igen. Alex, de ska inte till den här. Kommer domaren att hämta dem här? Du ska inte till regeln. Nej, okej. Okay. Nu! Vad nu fint. Har vi kommit någon vart här, hoppas jag. Ja, vad fint. Och så behöver jag... Det här har du, din kraka, just det. Ja. Och vad står krakan för? Det står för ett Afik Lamrabti, heter jag. Ja. Afik Lamrabti. Sådär, ja. Tatsofik, ja. Ja, något... Vänta, jag ska bara ta mina glas. Ja. Jag är gammal tant. Du kan ringa domstolen. Förvaltningsrätten i Stockholm. Ja, precis. Taufik Lamrabti. Precis. Du kan ringa domstolen och säga att... Att det var någon vakt, utländsk kort vakt där som var jättesöt. Som var dryg och trevlig. Och jättehjälpsam, precis. Ja. Så där, ja. Tack så jättemycket, Tafik. Känns det att det är rätt för dig nu? Ja, det var perfekt show vi fixade. Och alla handlingarna nådde alla tjuvar nu. Ja. Okej, Ulf, om du får en sekund att samla dig och bara säga hur gick det nu när du lämnade, vad som hände? Vad hände när du gick fram och lämnade? Jag tog in papperna och så visade jag legitimationen. Jag hör inte. Vad sa du? Jag lämnade papperna och de tog han emot och så visade jag legitimationen. Och den hade han inget behov av att kopiera enligt vad jag förstod från honom. Så han lät mig, jag la den där och sen... Men han tittade på ditt namn, ja? Det vet jag inte.
Han uppmärksammade inte läget typ, verkar som, ja. Inte mycket. Mm. Lite lätt. Lite lätt gjorde han det, ja. Ja. Mm. Ja. Vad fint. Perfekt. Får jag se läget nu? Så får vi se den. Ja, det här är jättefint, ja. Men du kan ligga risigt till mig. Nej, inte risigt. Ja, det här har jag gjort många gånger. Ja, det är fullt lagligt allt jag gör. Mm. Det är de som gör olagliga saker. Han vägrade ju legitimera sig. Ja, men du kan i alla fall inte få dem att känna att du har rättighet att bilda en egen nation här i Sverige. Det är inte min nation. Det är den befintliga staten, Konungariket Sverige, som de representerar inte. Ja, men vi kommer aldrig få några erkänna. De är bedragare. Du kommer aldrig få dem att erkänna det i alla fall. Men du har ingen makt. Det får vi se ifall de vill leva. De kommer erkänna det. För de kommer snart bli arbetslösa. Allihopa. Och vem då? Domstolar kommer att ersättas av appar. Precis som banken har ersätts av en app. Så kommer människor dömas av appar i sin mobil. Så är det. Och då kommer de inse att de behöver att återgå till sedvanerätten för att överhuvudtaget inte bli hemlösa. Det här är olika saker nu. Det handlar om andra. Åh, tack snälla! Ingen fara. Vad härligt. Wow, det här är ögats fröjd. En riktig viking kommer med fanan. Med Sveriges konungariket Sverige fana. Globaliseringen är redan över. De har redan globaliserat allting. De håller på. De håller på att skicka in fler och fler araber och negrer, muslimer, islamister va? Men det är redan gjort. Det är flera miljoner här redan. Ja. Men de håller på att utföra en krigföring mot oss nu med alla våldtäkter, misshandel, mord, attacker, bränder och så vidare. Det är ju full gång. De har inte redan genomfört det färdigt va? De håller på, de är i full gång nu va? Det är en kvantumdator som styr hela bankkortssystemet. Ja, men jag snackar inte om de grejerna. Jag snackar om de här våldsattackerna. Men det är de grejerna som bestämmer vilka jobb blir gjorda. George Soros och globalisterna. Det är de som anställer dig. De skickar in en massa mördare och våldtagare va? Mm. Och de anställer ju dig genom att de har... De anställer inte mig. Jo, ja. De har fixat ett aktiebolagets förfall. Ja, ja. Men de anställer inte mig. De har förstört min bransch. De har stulit min rättighet att försörja mig i mitt eget land. Ja, precis. De har förstört min möjlighet att bli färdig. Men det är redan klart. Men det är redan klart. Globaliseringen är klart. Men vad sa du? Du sa någonting att allt är kriminellt, sa du va? Systemet är strukturellt kriminellt. Ja. Och vad menar du med det? Myndigheterna agerar kriminellt. De är våra fiender. Rättare sagt, de behandlar oss som fiender. Nej, rättast sagt är de är våra fiender. Okej. Okay. De är brottslingar och de måste straffas. Stoppas och straffas för vad de har gjort. Och vi ska ha tillbaka våra medel. Ja. Vi är ärliga, arbetande människor. Men den här långa vakten, han behandlar det väldigt väl. Mm, det är en riktig viking då. Jag förstår det. Hallå. Ulf vill göra ge dig några uppskattningsord. Ja, tack. Jag tycker du har behandlat henne väldigt fint. Ja, tack. Väldigt vänligt. Ja. Jag beundrar dig för det. Vänlighet kommer man långt på. Ja. Man kommer oftast längre. Ja. Mm. Det är så. Good cop, bad cop. Du passar jävligt bra som vakt. Tack. De sista vikinga. Det fanns en snubbe som hette Alex. Som jobbade som vakt på kårhuset, gamla kårhuset på Holländargatan. När jag ser dig agera då kommer jag att tänka på honom. Vi var lika jävla passande bägge två att ta hand om folk på ett jävligt bra sätt. Inte jävligt, gudomligt bra sätt. Nej, jävligt bra sätt. Ja, det är bra, tack. Ja.
Ja, det var jättebra du sa. Uppskattande åt honom. Ja. Men alltså, för att avsluta det här du sa, systemet är kriminellt. Och det behöver inte systemet. Stoppas. Systemet är bara en företeelse. Det är medlöparna hos myndigheterna och supportrarna. PK är skiten i samhället. Samhällsdebattörer, journalister, jurister, domstolsmedlemmar. Det är människor, va? Det är så som här sammanslutningen. Nej, men de är ju människor. Bara anställda som byråkrater. Nej, de är inte, inte bara anställda. De är medlöpare. De är medskyldiga allihopa. De är ju icke-anande. De har inget alternativ. Du vet, ifall människan har inte tre bra val, då har man inte val. Nej, men och de har bara ett dåligt val. De kan ta ett annat jobb istället för att det finns vara läkejer och det finns inga jobb. Härskarna. Det är bara de som tar de här dåliga jobben som får val. Utför de uppgifterna så är de skyldiga. Så jag vill bara säga två meningar för att förklara mig. Och det är det att det är systemet som är kriminell. Det är inte människorna i den. Människorna, jo. Det är människorna. Vi kan inte stoppa alla människor, men vi kan förändra systemet. Det är det jag jobbar med. Det är möjligt, men det är ändå, och då kan vi anlita, ändå några aktörer. Vi kan anlita alla dessa samma människor i vårt system och de kommer göra ett hederligt och kärleksfullt arbete ifall vi bestämmer. Det är möjligt. Och det är det vi jobbar med, jag och Leif. Vi håller på att ersätta systemet från dödsskuld till kärleksordning. Och det gör vi genom att återupprätta konungariket Sverige, ämbetsnämnder. Det är det vi gör. Mm. Och det ska sammankallas vid varje sån här domstol, ska det sammankallas urfolksting. Där jurister är förbjudna. Det är bara samvetsting. Vad sa du, vilka är förbjudna? Jurister. Mm. Det ska vara samvetsting. Samvetesting. Så är det. Och fick du veta någonting om beslutet nu? Nej. Men jag är väldigt nöjd med hur det gick idag. Jag fick ju allt sagt det jag ville. Mm. Jag fick sagt att vi har inte fått några handlingar. Att de har undvikit henne. Och vad sa du? Jag har ju begärt att de ska legitimera sig och de har vägrat. Mm. Och så har vi lämnat till dem våra beslut. Och så har vi lämnat in stämplade handlingar som jag fått tillbaka. Mm. Så det är helt perfekt. Vi har... Ja, men jag kan ju... Myndigheterna kan ju ge sig på mig nu därför att jag har undertecknat de här papperna. Men det är klart att de kan. Mm. Men de har inte gett sig på mig. Vad sa du? De har inte gett sig på mig. Mm. Och jag har jobbat på det här viset nu i 10 år. Ja, men du vet, det kan hända att de kommer att plocka in dig. Jag påstår att du är otillräcklig att plocka in dig på förvaring. De försökte det. Nej, de plockar inte så. Men de begär att man går utredning hos psykiatrin. Ja. Och ifall man vägrar att gå det så blir det inget. De bara skickar in efterfrågan till psykiatrin om inte. För du har inte deltagit på någon sån där utredning? Ja, när jag, första tinget i Lettland så gjorde hon det här. När jag begärde, du deltog? Ja, nej. Jag deltog i tinget. Och då domaren... Deltog du i en utredning om din tillräcklighet? Nej, när hon sa att jag ska gå sån utredning så... Jag gjorde en offentlig video där jag sa att den där domaren kan gå den utredningen. För hon behandlade oss så ovärdigt och kunde inte lagarna. Men du deltog inte i någon jag utredning? Jag deltog inte. Om dig själv, nej. Och då ska ju hon begära helt enkelt från psykiatrin ett intyg om mig. Vilket de gjorde. Och, och då är intyget att jag har aldrig varit där. Mm. Och då kan de inte göra någonting. Mm. Det är bara ifall du har varit där och du har några mediciner som de kan då kalla in dig. Men inte om du har aldrig varit där. De kan ju till exempel frånta mig vårdnaden om mina barn.
De kan inte bara det, de kommer sterilisera dina barn helt säkerligen ifall vi inte stoppar dem. Ja, det där dem. Skit jag vill inte prata om det där. Att jag tror inte på det där. Du säger till mig massor med grejer att jag ska inte prata om det. Och du ska inte prata med mig om att de ska sterilisera mina barn. Men det handlar om dina barn. De ska, det handlar om mina barn igen, det handlar om vad du tror och vad jag tror. Och de ska inte få vaccinera mina barn mer. Men nu pratar vi inget mer om att de ska sterilisera mina barn. Jag vill inte prata om det. Du förbjuder mig massa grejer vad jag inte ska prata om. Och jag ska inte prata om det där. Så är det. Men då kommer de skada dina barn. Nej, det gör de inte. Jag vill inte höra något mer snack om det där. Så är det bara. Det är därför jag kämpar. Att jag kan det här. Men du måste se de här böckerna. Du har inte sett det. Jag har ju skrivit böcker om det här. Jag är specialist i det här. Det är inte att jag sitter och babblar. Ja, du förstår ju själv att jag kan inte sitta och läsa igenom det här. Men du ser att det här är mitt namn här, Ditta Retuma. Mm. Och det här handlar om radioaktivitetens risker och hur man modellerar dem. Och det här är en modell på skador av strålning. Mm. Och det är väldigt svårt att förstå att vi bor i en elektromagnetisk dödsläger. Ingen vill ta emot det. Men jag vet vad jag säger. Jag är expert i det. Nej, jag ville bara fråga. Vem är det som äger det här huset? Va? Vem Enterfors? Jag bara jobbar här. Jag är entreprenör. Vet du vem som äger det här huset? Ingen aning. Det var Philips här förut. Ja, Philips huset vet jag. Det är förmodligen Philips som driver det här bolaget också. Ja, det tror jag inte. Det tror ingen på, men utred det. Ja, du får kolla upp det. Who has assigned you? Do you know which company? Okej, men kan du göra en bild på mig här? Eller jag kan kanske göra det själv det här. Kan du göra en bild på mig? Hur blir det nu? Det blir bra så här, va? Är det? Det är på, ja. Det är på redan. Mm. Kom, vi ska fixa den. Vi ska bara ta en liten bild tillsammans så här. För det var vi två som fixade det hela här. Det är vi två som fixade det hela. Och så Leif såklart. Men här idag var ju vi här. Och så kan vi ta handen här. Här, hur ska man göra så? Eller? Så. Så är ni, ja. Han var med också.
Ursäkta mig. Hej, jag såg att du också på tinget. Ja. Vem är jag, du? Jag får inte tala med dig. Men vem är du? Vad menar du? Vad heter du? Isak. Isak. Jobbar du för kommunen eller för tinget eller för... Är du advokat eller något? Jag behöver inte säga min arbetsområde. Det är, vi har kunnat titta. Men du har ju att göra med mitt barnbarn. Det är bara det ett fall som jag har deltagit i. Då nästa gång jag kommer inte sitta där. Det är bara det. Tillfälligt. Ja. Du är tillfälligt förordnad. Vad menar du tillfälligt? Jag menar i vilken roll? Jag är inte anställd. Jag är inte anställd här. Men i vilken roll? Jag nämnde man. Är du nämndeman? Mm. För vilken parti? Ja, men den kan du ställa frågor. Nej. Nej. Och, men det är länsstyrelsen. Det är länsstyrelsen, ja, som tillsätter er, eller? Jag får inte prata med. Jo då, du kan prata om systemet. Nej, jag kan inte göra den utanför. Nej. Systemet, jag pratar inte gatan om dig. Men det är länsstyrelsen, va? Nu är vi på gatan, jag kan inte prata förut, så tar du med någon annan. Okay. Nej, men tog du något beslut idag? Jag kan inte svara på sådana frågor. Om mitt barnbarn. Det är omänskligt, tycker inte du det? Jag har så förståelse för din situation, men jag kan inte prata farligt på gatan. Det jo, det är omänskligt, förstår du det? Det är väldigt omänskligt. Du kan inte ens säga om du tog något beslut. Jag frågar inte vilket beslut. Ja, men jag vet inte. Jag kan inte säga. Behövde du ta något beslut idag? Nej, men du får fråga din...